Goder afton i alla där ute, i vinterns mörka domän. Här sitter vi nu, i den varma, sköna dimension som kallas för YouTube, och ska prata om de saker vi finner mest lyckliga och, ja, onödiga med julen. Mysa av julstämning eller bara mysa av att höra min röst. Det kan man också göra. Tro mig, din röst är inte så ljud. Jo då. I alla fall, låt oss börja med att Svetaska fan. Det är så här då, vi har gjort en topp 5-lista var sig. Och jag kan börja med det jag tycker är det femte bästa. Så kan Farbror Blå ta det han tycker är femte bästa. Och så arbetar vi oss uppåt, helt enkelt. Mm. Låter som en bra idé, va? Det låter jättebra. Då kan jag börja med det jag älskar på femte plats. Och det är upptrappningen. Den här magiska väntan man har lyckats skapa. Just det att man kan få barn, vuxna, äldre att ha sådana förväntningar på ett särskilt datum. Nästan ett helt år. Det tycker jag är någonting magiskt. Att man kan få människor att genomlida kanske några av de värsta, ja, stunderna i livet. Och bara tänka att åtminstone kommer det bli julafton. Min första, det är egentligen den här fantastiska mattraditionen som man bjuder på. Jag tycker att, alltså jag, för det första på julbordet så älskar jag Janssons frestelse och jag älskar revbensspjäll och sådär. Och alltså den kombinationen, den äter man ju kanske en max två gånger om året. Och det är en av få vackra, liksom goda traditioner som jag verkligen kommer värna om även när jag är 60 år. Så att det är en sån trevlig grej och mysig grej tycker jag. Mm. Och vi lever ju lite i ett samhälle där man inte ska hålla på att värna allt för mycket om traditioner. Och det tycker jag kan vara lite synd i en del fall. Oh ja, men om vi... Det är en väldigt bra sammanfattning där. Jag skulle säga att en del av hela det här med att saker som inte händer så ofta, det är ju liksom klapparna. Det är vad jag har lagt på fjärde plats. Just det att man kan, det behöver ju inte vara dyra saker. Men... Bingo. Vad sa du? Då, vi har samma punkt då på fjärde. Jaha, oj oj oj. Klapparna är inte så viktiga för oss båda då, men de är viktiga ändå. Jag tycker att det som jag tycker är bra med julklapparna, det är ju det att det behöver inte vara dyra saker. Det är enkelt, det räcker med att vara en fin gåva. Det är ju tankar som räknas, som man brukar säga. Att man tar tid och vilja att hitta någonting som man tycker någon annan antingen behöver eller förtjänar eller har god användning av. En julklapp behöver inte alltid vara pengar eller presentkort. Det kan vara någonting så enkelt som, ja, något man finner att den andra behöver, som en hårborste till Farbror Blå exempelvis. Jo men precis, alltså jag köpte ett massagekort till en släkting. Och den personen, jag har aldrig sett den personen gråta, men den personen började gråta av det. Och det var för att det var liksom så oväntat att jag skulle ge till just den personen som inte hade förväntat sig att jag skulle ge någonting sådant. Och det var liksom så perfekt riktat till den personen. Men till någon annan så kanske det hade varit bara en massagekort, det är väl inte speciellt överhuvudtaget. Men just till den så var det så välriktat. Och jag tycker det är samma grej, traditionstanken med julklappar tycker jag, det är fjärde plats. Alltså, att den lilla gesten att man ger någonting, en present lite speciellare. Och sen så tycker jag att julen är barns högtid och därför så är julklappar ändå på fjärde plats. Det är de som det är viktigt för att de får någonting, så att de får julkänslan från när de är små. Ja, och då tycker jag att vi kan gå just det med barn och äldre. Det är ju familjen i min tredje plats då. Att man samlas, ibland så har man ju släkter som inte träffas för sin julen. För andra är det kanske en fruktansvärd tid att träffa släkt och vänner. Men för andra är det kanske en lyckans tid att få chansen att träffa människor som man inte ofta har möjlighet att höra ifrån. Och jag tycker att man har en sån intressant konsensus när det kommer till julesidan, att nu så släpper vi alla här konflikter, nu släpper vi liksom alla bråk, nu ska vi ha julstämning. Det är ett intressant fredsargument det här, det är julafton. Ja, min punkt, min tredje punkt är tid för varandra. Och det jag tycker att vi lever ett väldigt stress
väldigt stress i det här samhället idag. Och tid för varandra, det ger man aldrig riktigt på samma sätt. Alltså här ger man, jag vet inte hur sent folk brukar fira jul, men åtminstone till klockan 2, 3 eller något sånt där. Oftast. Och då har de ju en ganska lång tid som de faktiskt ägnar till släktingar. Oavsett kanske vad de tycker om de resten av året. Och ja, men det gillar jag. Alltså det där tid till varandra. För att det är nästan det vackraste du kan ge. Det är en julklapp i sig kan jag tycka. Så de löper ihop varandra tycker jag. Ja, jag kan ju säga att det är en del av min nummer två då, det är ju stämningen, det här med att man har tid för varandra, man samlas, man tar det lugnt, det är en sorts konsensus i hela samhället, nu är det en speciell tid. Det här med julstämningen, och det är ett riktigt begrepp. Hur menar du då? Alltså julstämning är många människor säger att åh, nu är det julstämning. Och det är något som faktiskt existerar. Det är inte som man kan säga här är det svenskt territorium eller här är det nationalstämning. Alltså det är ju stämningen går ju att skapa, men just julstämningen är så unik tycker jag för att den är universal på ett sätt. Ja, det är väl lite mysfaktorn du är ute efter då lite. Min punkt, det är liksom min familj, släkt och vänner. Liksom att få fram precis rätt konstellation för en julafton. Och oftast är det ju, det blir liksom ingen jul utan att de i familjen är med. Så det brukar vara den viktigaste, minsta beståndsdelen för att det ska funka vid en julafton. Om bara en till exempel faller bort, oavsett orsak till att den faller bort, så ger det en otroligt stor skillnad när det är julafton. Så att jag skulle absolut säga familj, kanske vänner, det kan löpa in också i att fira jul. Men det är oftast, det är familj och vänner som oftast firar jul med. Ja, och då kan jag komma till min punkt ett. Maten. Nej men seriöst, det är en av de få tider på året man verkligen kan grisa i sig och inte ha någon skuldkänsla efteråt. Detsamma gäller godis och dryck och annat sånt här. Det är också en ganska otäck sak, men det kan vi ta längre fram till de mindre positiva delarna av julen. Men jag skulle säga ändå att maten är en av de stora höjdpunkterna på året. Förr i tiden var det verkligen det att det var en av de få gånger du hade chansen att äta just sån här lyxmat. Som gris, fläsk och annat. Fredspunkten, eller den här att släppa bråk, det är min etta. Alltså, just det här att oavsett vad jag tycker om en person som är en släkting till mig, så tycker jag att det här att man kan släppa det och faktiskt ge tid till varandra och ha en trevlig stund, det är något som är signifikant för vad julafton står för mig. Och jag hoppas att det även kommer att stå för det även i framtiden. Det är någonting som jag tycker att en del, inte riktigt när jag har firat jul, men andra har firat jul, att de står inte upp för det. Utan man faller in i till exempel gamla bråk och då förstörs det. Men just om man inte får den här känslan av att släppa bråk, släppa, ge tid till varandra, då blir det ingen bra jul överhuvudtaget. Då har vi täckt de saker vi finner som de bästa med julen. Som vi sagt, där vi har nämnt våra största peeps och vi har nämnt våra största favoritdelar av julfirandet. Och Ja. där har ni fått höra lite av vad vi tycker är bästa kontra det sämsta med julen. Och allt vad det innebär. Den här videon har troligtvis kommit ut strax innan julaftonen. Och vi kan inte göra mycket mer än att säga från oss alla till er alla en riktigt god jul. God jul allihopa.